Vi väntar på den här, de slutgiltiga 45 minuterna innan gig. Rigga, testa micken snabbt. Gå ut och ta på sig Batman-uniformen och sen förhoppningsvis blir gig också. Men man vet aldrig. Så nu går jag bara liksom... som man säger på webbspråk, jag idlar. I ventrilo. Wish you could wave your better side. Biljetter till Tokyo, Milan, Venex, där långt innan tåget går med emfasig och hälften av far och son och dans till stroboskop som lite dryg ibland, kan och kanske verka lite blyg ibland. Det är inte nationella sammanhanget, störst i hiphop-svängen utomlands. Precis jag sa, det blir ländet det knäppaste högst i taket. Tänk för den fyra dagen är jäntelagen blir begravet av mig. Som efter lite minut. Jag hoppar ingenting! Woo! Vi fucking väntar nu! Skitfett! Alltså, tack så jättemycket! Alltså, så lite rom i bilen! Ja, det var kul! Vi bara vaknade helt bakis och bara, vilken dag är det? Vilken dag? Skyndade oss hit och bara försökte vinka så här. Vi är här! De flesta människor är så här, vad fan, vad är jag säger efter det där? Du mer, vilken dag är det? Ja, nej, alltså jag har inget. Jag kommer på scen, då är det lugnt. Då har jag avklarat här. Nej, vi är kvar i alla fall till imorgon. Okay. Nu jävlar det ju. Rigga av 30 minuter, sen är det fucking cement. Det blir ju Aloha-shirtet och liksom. Vi ser från färjan. Fan vad fint. Alltså vinnarquizet från färjan menar jag. Ja, det var fel med typ ett år eller något. Ja, men det, liksom, det var 59, typ. 70-talet. Ja, vi är alltså i lastutrymmet på en typ sprinter. Och Buffy ska backa. Jag var den enda som vågade stanna kvar. Anders sprang som en liten kanin. Så här mörkt är det egentligen. För mig är det ju alltid jättekul att vara ute på turné med Mod. Man får alltid vara med om nya grejer. Och det här är det som är nyast för mig. Att åka bagage. Dragläget! Tjena! Du vill låna grannens ampeg? Ampegen den är röd. Men grannen spelar Rickenbacker. Och grannen han är nöjd. Se dig omkring i butiken. Här finns ingen ibanez. Du kan inte bli besviken. Det framgår med tydlighet. Åh, basen är djup. Du vet hur